Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen för att dela med oss helt enkelt. Det är den här påsktiden helt enkelt. Och då tänkte jag dra på ett litet påskquiz, ett enkelt påskquiz. Med 7 frågor helt enkelt. Och reglerna är enkla. Den som vinner får en hälsning på YouTube-kanalen. Och en liten annan sak också. Ska fundera på hur det ska bli någonting. Så att yes. Så det gäller att vara snabba på knappen och skriva rätt svar helt enkelt. Så att yes. Vi kör väl igång. Fråga 1. Hur många ägg säljs kring påsk varje år i Sverige? Så hur många ägg säljs kring påsk varje år i Sverige? Är det 1, 50 miljoner ägg, är det krus, 2 miljoner ägg, eller är det 2, 15 miljoner ägg? Så hur många ägg säljs det i kring påsk varje år i Sverige? Så är det 50 miljoner ägg, eller 2 miljoner ägg, eller är det 15 miljoner ägg? Lite betänktid. Då kör vi fråga nummer 2. Det är hönor som värper på ett ägg, som värper på äggen. Ungefär hur många ägg lägger en höna per dag? Är det 1, 5 ägg? Är det krus, 3 ägg? Eller är det 2, 1 ägg? Så hur många ägg lägger en höna per dag? Är det 5 ägg, 3 ägg eller är det 1 ägg? Så, fråga nummer 3. Jag kommer visa en blomma här. Vilken blomma är den? Är det 1, påsklilja, är det krus, påskblomma eller 2, påsksippa? Så här. Så vad är det för en blomma? Så kan jag göra lite bättre. Så vad är detta för blomma? Fråga nummer 9. Oj, vad kör han. Under påskveckan säljs det ungefär 5 gånger så mycket godis i Sverige som en vanlig vecka. Men vilket godis gillar egentligen svenskarna mest? Om man får slå ihop alla favoriter. Är det 1, daim, x, vingummi eller 2, geléhallon? Är det 1, daim, x, vingummi eller 2, geléhallon? Fråga nummer 6. Vilket datum inför påsken i år 2024? Är det den 28 mars, 30 mars eller den 31 mars? Så vilket datum inför påsken? Den 28 mars, den 30 mars eller den 31 mars? Och fråga nummer 7. Vilken dag eller vilket datum brukar påskkärringarna flyga till Blåkulla? Är det så mycket som 28 mars? Är det den 25 mars?
Eller är det den 27 mars? Så vilken dag brukar de flyga till Blåkulla? Så, nu ska vi gå igenom svar helt enkelt. Så, då kör vi igång helt enkelt. Första frågan var med, ska vi dubbelkolla något sådant rätt. Hur många ägg det säljs i Sverige varje år till påsk? Och det är så mycket som 50 miljoner ägg. Så det är nummer ett. Hur många ägg lägger hönan per dag? Och då är det svaret nummer två, ett ägg per dag. Och så hade jag en blomma innan. Jag hoppas att ni såg det bra. Vad var det för en blomma? Då är svaret så mycket som ettan. Påsklilja. Och sen går vi till godiset. Vilket är, folkets favorit då? När man tänker på påskveckan. Och då är faktiskt svaret nummer ett. Daim. Och sen har vi också vilket datum påskaften är i år. Det är den 30 mars. Och sen vilken dag eller vilket datum de brukar flyga till Blåkulla. Häxorna. Är faktiskt svaret den 28 mars. Så det var igår torsdag. Ja, jag hoppas att ni gillar mitt litet påskquiz. Så hörs och ses i nästa video. Ha en fortsatt trevlig påskbjörd ute. Och ha det bäst. Och ta väl hand om er. Så hörs vi i nästa video.